Kammaren övergår nu till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraternas svar på interpellation 129 av Jens Holm, Vänsterpartiet, angående externa stationslägen. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Jens Holm har ställt två frågor till mig om lokaliseringen av stationer på de nya stambanorna för höghastighetståg. I januariavtalet, en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna, så anges att stambanor för höghastighetståg ska färdigställas så att Stockholm, Göteborg och Malmö och regioner och städer längs med och i anslutning till banans sträckning bättre knyts samman med moderna och hållbara kommunikationer. Nya stambanor för höghastighetståg är ett mycket stort projekt. Det är viktigt att det analyseras noggrant, inklusive hur banorna ska finansieras. Och regeringen har därför i juni i år gett Trafikverket ett särskilt uppdrag om att redovisa uppdaterade och kompletterade uppgifter angående nya stambanor inom en total investeringsram på 205 miljarder kronor i 2017 års prisnivå. Samtidigt så fick Trafikverket också i uppdrag att ta fram ett inriktningsunderlag inför arbetet med ny nationell plan, vilket redovisades den 30 oktober i år. Trafikverket lämnar den 31 augusti i år en första inledande delredovisning av uppdraget kring nya stambanor, vilket innehåller övergripande analyser, bedömningar av de övergripande systemkonsekvenserna och bedömningar inför Trafikverkets fortsatta arbete. Det förtjänar att förtydligas att denna delredovisning inte innehåller några ställningstaganden från Trafikverket, utan är snarare en redovisning av några av frågeställningarna inför det fortsatta arbetet. Och när det gäller den promemoria från Trafikverket som Jens Holms interpellation utgår ifrån, så kan jag konstatera att den är framtagen inför de dialogmöten som Trafikverket höll med bland annat kommuner och regioner och branschorganisationer i början av november i år. Nu fortsätter Trafikverket sitt uppdrag med att ta fram ett fördjupat underlag, inte minst belysa andra faktorer som påverkar kostnaderna, såsom tekniska standarder, produktionsteknik men också planeringsförutsättningar. Och det uppdraget ska i sin helhet slutredovisas senast den 28 februari 2021. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, höghastighetsbanor, det kommer att bli århundradets investering i järnvägssystemet i Sverige. Det är inte ofta man gör så här stora investeringar. Och vi har möjlighet att flytta över mängder av transporter ifrån flyget till järnvägen. Och det behöver vi göra för att minska våra utsläpp. Vi har också möjlighet att avlasta de banor som finns idag, då vi bygger nya banor så att de kan fungera mer som regionala banor. Vi pumpar helt enkelt in mer kapacitet i järnvägssystemet. Vi ser till att man kan köra mer tåg och att alla ska kunna resa med tåg. Det mest hållbara sättet. Men då måste vi också göra det här på rätt sätt. Och jag tycker att vi behöver goda underlag för att fatta beslut om byggandet av de här nya banorna. Men jag vill påminna om att det har gjorts en hel del utredningar om höghastighetsbanor. Det har planerats väldigt mycket, inte minst inom ramen för den så kallade Sverigeförhandlingen. Och där kommuner runt om i landet på de berörda orterna har skakat hand med staten och sagt att ja, men vi åtar oss att bygga nya bostäder, vi åtar oss att utveckla våra städer ifall att ni bygger de här nya banorna och att tågen stannar hos oss. Och därför, fru talman, tycker jag att det var märkligt att regeringen gav Trafikverket ett uppdrag att komma med ett konkret förslag baserat på en helt annan kalkyl än det som faktiskt finns framförhandlat i Sverigeförhandlingen. I Sverigeförhandlingen så har man ju pratat om 230 miljarder kronor, dessutom i 2015 års prisnivå. Men i det förslag som Tomas Eneroth la fram till Trafikverket så var det blott 205 miljarder kronor, alltså 25 miljarder kronor mindre att hantera. Och
då kan man ju nästan säga att som man frågar får man svar. Alltså ifall att man lägger fram ett sånt förslag till Trafikverket så måste ju de skära ner på någonting. Och det som Trafikverket har gjort nu i det förslag som jag vill understryka är ett diskussionsunderlag, och det är viktigt att det här inte är något definitivt, men det är också därför jag tycker att det är så viktigt att vi får tid att diskutera det förslaget även här. Men där har en stor del av järnvägsstationerna Norrköping, Linköping, Jönköping, Borås, Landvetter, ja, de har förlagts i externa lägen i flera av de scenarier som Trafikverket målar upp. Och ett externt stationsläge, det är precis som Trafikverket säger i sitt underlag, att det fordrar att man reser dit och att de förutser att de flesta kommer att resa dit med egen bil. Och jag undrar, fru talman, ifall att ministern kan svara på det, ifall att han anser att det här blir ett hållbart sätt att ta sig till och från stationen, ifall att man ska resa dit med egen bil. Och jag undrar också ifall att ministern anser att det är en bra lösning att ha tågstationer som ligger utanför städerna och inte centralt inne i stan, som vi brukar förknippa med hur en tågstation ska förläggas. Och ifall att han anser att det inte är en bra idé med externa stationslägen, ja, men då är det väl en bra idé ifall att ministern är tydlig redan här och nu och kanske ger Trafikverket ett nytt uppdrag där externa stationslägen inte är ett alternativ, eller möjligtvis det ytterst sista alternativet när andra alternativ inte finns. Tack så mycket. Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman. Jag är överens med Jens Holm i allra högsta grad om att vi behöver satsa mer på järnvägen och öka kapaciteten. Jag påminner här om dagen att när jag åkte med miljonte tåget, det var inte så länge sedan, det var ungefär för ett år sedan. Och jag gjorde det för det var det miljonte tåget som gick på järnvägen det året. Det har aldrig gått så många tåg på den svenska järnvägen. Och det var mitt sätt att också uppmärksamma den glädje som det är att allt fler människor vill åka tåg ur klimatsynpunkt och allt fler företag vill skicka gods på tågen, men också manifestera att det är trångt på spåren. Det är så pass mycket tåg nu så det börjar bli trångt. Trafikverket varnade för att vi slår i kapacitetstaket, därför behövs det mer järnväg. Och det sista, det vet Jens Holm, men jag tänker det är viktigt för den som lyssnar att veta att vill vi fortsätta ställa om transportsektorn, vill vi nå klimatmålen, ja då måste vi investera i mer järnväg, det är ingen tvekan om det. Nya stambanor är en sån viktig del, där Sverigeförhandlingen arbetar på ett förtjänstfullt sätt med att också mobilisera engagemang och intresse, inte bara i Stockholm, Göteborg och Malmö, utan inte minst Linköping, Norrköping, Hässleholm, Borås, Jönköping. Där man också har visat att längs stambanorna så bygger vi städer. Vi bygger bostadsområden. Vi investerar i klimatsmarta transporter, i regionförstoring. Som gör just att vi får bättre möjlighet att kunna både resa till släkt och vänner. Men också pendla till arbetet klimatsmart med järnvägen. Och samtidigt som vi ökar kapaciteten så frigör vi då möjligheterna att kunna ha mer gods på södra stambanan. Eller öka antalet pendeltåg. Och vi slipper det här som säkert många upplevt någon gång, att när man kommer och åker ett X2000-tåg så säger de att vi får nu sakta hastigheten för det går ett långsamt gående pendel eller godståg framför oss. Genom att separera det här så kan man öka möjligheten att få mer transporter, till exempel på nya stambanor för högre hastigheter. Och här jobbar ju Trafikverket, och redan i nuvarande nationell plan så har vi slagit fast satsningen på Linköping, Järna, Göteborg, Borås, men också Lund, Hässleholm. Och regeringens utgångspunkt är att vi ska fortsätta med det bygget. Det är viktigt för Sverige. Däremot så är det också viktigt att vi ser till att vi använder resurser effektivt. Och jag har ju konstaterat och kunnat konstatera att det blir allt dyrare att bygga infrastruktur. Att det till och med så att kostnaden för att bygga infrastruktur är dyrare och högre kostnadsökning än väldigt mycket annan byggnation, det tycker inte jag är hållbart. Hur gärna jag än vill ha mer järnväg eller hur gärna vi behöver satsa på både vägar och järnvägar och sjöfarten, så måste det vara till rimliga priser. Därför så utöver uppdraget här med ett kostnadstak så finns ju också uppdraget till Trafikverket att särskilt analysera de kostnadsökningarna vi ser just nu vid byggandet av infrastruktur. Och i det aktuella uppdraget som Trafikverket nu har gjort en delredovisning så är ju de skisser för diskussion som Trafikverket redovisat
Fokus där, som jag har förstått det, är att få en diskussion om systemförändringar. På vilket sätt systemförändringar kan förbilliga kostnader för byggandet av stambanor. Då går Trafikverket vidare och tittar också på produktionskostnader eller på annat sätt. Jag ska ta ett exempel som är väl bekant. När Trafikverket såg på möjligheten att gå från slab track, betongpelare, ner till ballasterat mellan Linköping och Järna, så skulle det kunna innebära 11 miljarder i lägre kostnader bara med annan byggteknik. Medan restiden kanske förlängdes 4-6 minuter. Jag kan förstå att det är en rimlig fråga att ställa. Och jag vill, eftersom jag också vill att vi ska ha nya stambanor för höghastighetståg, att vi nagelför varje krona så vi vet att vi får mer järnväg för pengarna. Tack så mycket. Jens Holm, Vänsterpartiet, varsågod. Fru talman, om vi börjar i den sista änden. Hur bygger vi nya banor på det mest rationella sättet? Så håller jag verkligen med om att jag tror att det finns mycket att lära av, inte minst hur man gör i andra länder. Till exempel att bygga på pelare skulle fungera i väldigt många platser av Sverige där vi idag tänker oss att höghastighetsbanorna ska byggas. Det skulle också vara en mindre inskränkning i den yta jämfört ifall att man måste bygga nya banvallar och så vidare. Och det är lite det, fru talman, som jag saknar och har saknat länge från infrastrukturministern och regeringen. En vision kring hur höghastighetsbanorna ska bygga. Jag tycker att det är så uppenbart att det här är ett projekt som lämpar sig, precis som Sverigeförhandlingen faktiskt också föreslog, att man lånar upp pengarna. Lånar upp hela summan. Man bygger det som ett separat projekt i en separat projektorganisation i en industriell form, alltså att man kan bygga på flera delar samtidigt, och att man bygger ut banorna så fort som möjligt. Inte del för del genom nya anslag som äskas ifrån statsbudgeten. Det är modellen som vi har nu. Därför då tar det helt enkelt för lång tid. Och det kostar också mer pengar än om man gör det som ett separat projekt. Jag tror till exempel att vi har väldigt mycket att lära av hur vi byggde Öresundsbron. Den byggdes ungefär på de premisserna. Och vi i Vänsterpartiet, fru talman, vi är djupt frustrerade över att det händer så lite i höghastighetsbaneprojektet. Och så får vi det här förslaget i ansiktet som är någonting som känns helt verklighetsfrämmande. Är det så här vi ska pressa byggkostnaderna? Genom att ha en station ute på en åker där det inte finns en människa? Och där tycker jag att ministern själv var någonting verkligen på spåret. När han till Kristianstadsbladet den 10 november sa att det är ingen nytta, nu citerar jag, det är ingen nytta med en snabb järnvägsförbindelse om den åker förbi samtliga städer. Slut citat. Kan infrastrukturministern bekräfta att det var så han sa? För om det var så han sa, då är vi ju ganska överens om att externa stationslägen inte är en bra lösning. Men ändå får vi ett förslag där extern station ska läggas i Norrköping, i Linköping, i Jönköping, i Borås, Landvetter och så vidare. Det kan väl inte vara en bra lösning. Jag vill fråga Tomas Eneroth ifall att han är beredd att ge Trafikverket ett nytt uppdrag och säga att det här var ingen bra idé. Vi vill att ni ska hitta andra sätt att pressa byggkostnaderna på. Och jag vill också fråga, fru talman, infrastrukturministern, varför utgick inte ministern ifrån Sverigeförhandlingens förslag när han gav det här uppdraget till Trafikverket? Varför inte säga åtminstone 230 miljarder som var förslaget i Sverigeförhandlingarna? Det är ändå Sverigeförhandlingarna som har varit grunden för det samarbete som vi har med alla de berörda kommunerna och regionerna runt om i landet. Jag tror väldigt många vill veta varför ministern nu har ifrångått Sverigeförhandlingen. Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Jag är inte säker på att väldigt många vill veta, för den frågan har jag hittills inte fått. Och det är ju för att det inte heller stämmer. Utgångspunkten är bland annat Sverigeförhandlingens förslag. Jag tycker det var ett gediget arbete, framgångsrikt av HG Westberg, frid över hans minne höll jag på att säga, men också Katarina Håkansson Boman. Det var ett fantastiskt arbete med att också mobilisera kommuner och regioner på ett väldigt bra sätt. Och det är ju det som är utgångspunkten också för arbetet.
Och jag blir ju extra glad när Jens Holm väljer att citera mig. Det är ju alla statsråds dröm. Och självklart så är ju utgångspunkten det också. Ska vi bygga järnväg så är det ju för att öka möjligheterna till regionförstoring. Det är för att öka kommunikationerna i det här landet. Se till att det är verkligt och ta vara på det engagemang som också finns hos kommuner och regioner. Men Trafikverket är en självständig myndighet som har i uppdrag att titta på olika sätt. Att också se till att en sån stor och viktig satsning håller sig inom kostnadsramar. På vilket sätt man också kan se till att minska kostnadsökningarna i stora infrastrukturella projekt. Och därför ska det också bli spännande att se när uppdraget redovisas i sin helhet. Då vi kommer att se produktionsteknikförändringar eller annat som också kan innebära att kostnaderna minskar. Just nu särskilt uppmärksammat en diskussion om schaktmassor, där det finns en risk att faktiskt schaktmassor kommer att bli dyrare framöver till följd av en tolkning som en annan myndighet har gjort om naturvärden och miljövärden i schaktmassor. Och det är klart att det skulle fördyra inte bara nya stambanor för höghastighet utan också väldigt många infrastrukturprojekt i det här landet. Och vi behöver bygga mer infrastruktur. Vi behöver ha mer kapacitet i det svenska järnvägssystemet. Och jag tror också att en viktig del i att bygga nya stambanor och få det snabbt genomfört, det är att ha en samlad organisationsform. Att se till att det genomförs också industriellt, för vi behöver också hitta smarta byggtekniker. Och därför var det också intressant när studien gjordes av att förändra med förändrad byggteknik mellan Linköping och Järna och kunna konstatera att det blev 11 miljarder billigare enligt de beräkningarna då som myndigheten redovisade. Men restiden kanske förlängdes 4-6 minuter. Vi ska vara aktsamma med statens resurser eller våra gemensamma skattemedel. Jag tycker utgångspunkten är att vi ska ha mer järnväg för pengarna. Och jag ser fram emot att se expertisen och kompetensen på Trafikverket också redovisa hur till exempel förändringar i produktionsteknik kan göra att stambanorna blir billigare att bygga. Men till skillnad från Jens Holm, jag tänker inte spekulera eller tala mig varm för någon speciell byggteknik. Huruvida man ska bygga på pelare eller ballasterat eller slab track eller andra tekniker, det överlåter jag med varm hand åt ingenjörer. Men jag är väldigt noga med att vi ska se till att använda internationell erfarenhet. Därför har vi också ett särskilt avtal med bland annat Frankrike. Till följd av statsministern Stefan Löfven och president Macrons samarbete så har vi också på transportministernivå gjort ett avtal om att utbyta information och kunskap just kring byggandet av stambanor för höghastighetståg. För där har fransmännen breda erfarenheter. Och det har vi inte riktigt i Sverige hos svenska entreprenörer eller för den delen också hos Trafikverket. Så den kunskapsutbytet är viktigt. För det här kommer ju att bli det största industriella projektet i Sverige i modern tid. Det är likt byggandet av stambanor en gång i tiden. Så det är klart att det är viktigt att vi också då noggrant analyserar, kostnadsuppdaterar underlaget innan vi sen slutgiltigt tar ställning. Men när vi väl gör det, då ska vi bygga så snabbt som möjligt och så smart som möjligt. Tack så mycket. Jens Holm, Vänsterpartiet, varsågod. Fru talman, jag ställde ett antal frågor och ibland får man inte alltid svar i de här debatterna. Men jag fick ganska många svar tycker jag faktiskt. En fråga var, varför utgår du inte från Sverigeförhandlingen? Och ministern svarade, jo, utgångspunkten är Sverigeförhandlingen. Det är bra. Då borde ju inte externa stationslägen vara en lösning överhuvudtaget. Och då borde också budgeten vara större än det som ministern satte upp som en ram, en begränsning för Trafikverket. Så det är fortfarande lite hult i dunkel. Var kommer den där siffran 205 miljarder kronor ifrån? Infrastrukturministern har fortfarande en chans kvar att svara på det. Ministern bekräftade också att han var korrekt citerad, att det inte är någon nytta ifall att tågen bara åker förbi städerna. Det tolkar jag som ett ganska tydligt besked om att externa stationer inte är någon vidare bra lösning. Och jag fick också besked om att ministern tycker att det rimliga är att bygga höghastighetsbanorna som ett separat industriellt projekt. Och självklart säger inte jag att de ska gå på pelare på alla ställen, men jag sa det som ett intressant konkret exempel eftersom vi ändå pratar om
pressade produktionskostnader och nya lösningar. Den sista frågan som jag ställde som jag dock inte fick svar på, det är helt enkelt, när blir det då ett beslut om att vi ska bygga höghastighetsbanor i Sverige? För det är vi väldigt många som vill få besked om och vi har väntat väldigt länge. Kan ministern ge oss det beskedet här ikväll så vore jag väldigt tacksam. Tack så mycket, och då var det slutlig replik för infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Den sista frågan förbryllar mig något, för att det tog det ändå vara ganska välbekant att beslut om infrastruktursatsningar i Sverige, de tar vi i nationell plan. Det är där vi beslutar vilka infrastruktursatsningar vi gör. Och redan besluten nu om Göteborg-Borås eller Lund-Hässleholm eller för den delen Linköping-Järna, det är ju beslut som redan finns i nationell plan. Så det är klart att utgångspunkten när vi beslutar om infrastruktur, det är den ram som riksdagen ställer på till regeringens förfogande efter en infrastrukturproposition, och sen är det beslut i nationell plan. Det är så vi i Sverige beslutar om infrastrukturprojekt. I övrigt så tycker jag utgångspunkten måste vara det gedigna arbete som en alliansregering faktiskt satte igång. Och det är ju intressant för både Jens Holm som vänsterpartist och mig som socialdemokrat att notera att det var en borgerlig regering som påbörjade arbetet inom ramen för Sverigeförhandlingen. Och som vi i regeringsställning sen, Socialdemokraterna tillsammans med Miljöpartiet, tog vid och fortsatte att arbeta med. Dessvärre har ju då Moderaterna och Kristdemokraterna på nationell nivå ändrat sig och står inte längre bakom byggandet utan nya stambanor. Men vi kan ju notera att i Sverige, ute i regioner, så finns det ett väldigt starkt stöd. Inte minst i orter som Jönköping eller Göteborg eller Hässleholm eller Borås eller Linköping eller överhuvudtaget andra orter längs stambanor. Hur kommer det sig? Ja, för att i byggandet av ny järnväg så ser man också möjligheten att utveckla städer, utveckla arbetsmarknadsregionen, se till att bygga mer bostäder men också att kunna klara klimatmålen. Och vid sidan av alla diskussioner om byggtekniker så tror jag att det viktiga för den som lyssnar på denna debatten är att komma ihåg att varför diskuterar vi bygget av mer järnväg? Ja, det är för att klara klimatkraven, för att se till att vi i vår generation tar vårt ansvar. Tack. Och det är byggandet av järnväg väldigt smart. Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation 129, externa stationslägen, av Jens Holm, Vänsterpartiet.